Ja, då var vi tillbaka i en ny serie, eller tillbaka. Det är en ny serie i alla fall med mig, Firren. Det är Feed the Beast och vi är på Velodroms server och han är med oss idag. Hej hej! Hej hej. Och så har vi hej Pascal också. Hej. Hej. Ja, jag kan ju redan erkänna i början att jag har kanske spelat totalt 2 timmar Feed the Beast max. Så att jag vet ju knappt vad som man ens gör. Jag vet inte ens vad du har på huvudet. Eller du har en bläckfisk, det är allt jag ser. Ja. Du kan döda mobs så får du hattar av dem, vissa. Ja, vi har sett så här att det är vissa mobs som spawnar med märkliga hattar och sånt där. Ja, de kan du döda så får du hatten. Och vad kommer jag göra med hatten? Då kan du ta på dig den, på H. Ja. Men jag menar, vad har du för effekt av det om du har en sån hatt? Ja, det är ingen effekt, det är bara Snyggt! utseende. Det är snyggt att ha en bläckfisk på här huvudet. T. Vad har ni gjort här tidigare? Ni kan väl förklara lite vad det Ja, har ju byggt här. Har jag byggt som ett litet, är. En ja, det bas. ska bli som bas typ. Jag ska ha maskiner och lite sånt här. Ja. Det är sånt som gör att alls har någon kunskap över hur såna här maskiner fungerar och vad de ens är till för. Är det för att automatisera farmer och sånt där att det är liksom Ja, det finns ju allt möjligt. Det finns maskiner som underlättar sånt och så finns det batterier och solceller och många maskiner går på ström så du måste ha batteri för att kunna driva dem. Ström, är det redstone eller är det ytterligare en? Det är inte redstone Nej, utan utan det är sol, eller ja, det är en riktig annan. ström typ. Det är en annan typ av energikälla. Ja. Och jag såg att det är du som har börjat bygga ett hus där borta på, vad heter det? Ja. Det byggde jag i morse. Ja. Och något som jag funderar, hur får man de här, vad heter det, de här buskarna som du har hittat? De kan hitta i naturen. De bara står ihop så det. här. Ja. Stod alltså här när ni tog dem eller använde ni till? Nej, det var en stor hög typ. Jaha. Och sen högg vi dem och satte här. Högg ni dem med sax eller var det? Bara med handen. Aha, man får hela busken då. Ja. Ja. Ska vi gå och lägga oss? Ja. Ska vi se. Hur många är det så här? För det här, är det så att det måste vara 50% som måste sova i det Ja, här? jag tror det. Då måste han lagt ut. Ja, det blir väl lättast om Pascal loggar ut eftersom det är Ja, väl okej. vi. Då Så det är sover du jag. och jag som. Ja. Det blir lite konstigt i spelningen. Jaha. Så, nu är det dag. Ja, bra. Så du kan du komma in igen. Ja. Som sagt, men vi får fixa så vi har 2 sängar. Oh. Jag har ju sett några får. Har ni något järn? För jag har knappt. Jag har minat lite grann, men. Eller det Jag har räknas. inte så mycket längre. Du kan få från mig här. För jag har några får där nämligen, så om vi kan göra en sax och klippa dem bara. Oh. Så Se om slipper jag. vi logga ut helt. Så vi Oh ser. shit, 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 oh shit. Är det bara ni två eller än så länge? Ja, än så länge är det bara vi tre, Det är blir ni tre nu, men ni två som har startat det här själva. det. Ja. Sen för det, vad är det här för träplankor? De här ser ju lite annorlunda ut. Du kan crafta en kissel. En sån här. Och då kan du göra om massa block till andra designer. Det är rätt bra att ha. Det är Så. rätt billigt också. En iron och en pinne. Eller två pinnar kanske. Ja. Är det det du använder den här penseln till eller vad det var? Ja. Ska vi se här. Vad var det Pascal? Vad var det någonstans? Just det, jag har Ja, det. här. Här. Där. Ja. Det är så här, man har ju GPS nu. Jag är inte van vid det. Här, jag kan grilla lite fler, men du kan få ses så länge. Så. Tack. Jag behöver bara 2 så jag kan få en sax. Jo, för det är så här, jag har fyllt inventariet med massa grönsaker också. Jag vet liksom inte riktigt vad jag kan göra. Kan man slå ihop dem till någon supermat av något slag eller? Jag vet inte så mycket på maten än så länge. För bara äter man allt sånt här bara? Det är sallad och det är massa bär, jordgubbar, blomkål och Jaha, gräslök och jag tror vi hummus. kan söka på det kanske. Ja. Jag såg att hamburgare fanns. Blev du sugen på det? Ja, lite grann. Det fanns, ja, hamburgare då. Här var vi här. Här har vi någon
Sentry Hive som står. Vad är det? Vad är det? Här ser jag. Det är liksom det står i mitt uppe på den här kullen som är bredvid er. Ja, där. Ja, det vet jag inte. Det är bara den bara står där. Jag undrar liksom om det är så här. Om den är, vad heter det, naturligt genererad eller om den inte är det. Jag kan komma och kolla. Så, då har vi tillräckligt med ull så jag kan göra en säng. Den står där precis uppe på kullen. Ja, den det är typ sådana kan spåna ibland. Så. Och ska vi se. Här är en hatt om du vill ha. Om du vill. Aha. På en gris här. Ja. Perfekt. Vi ska göra en sån. En säng. Jag såg att det fanns en massa andra sängar du kan göra i det här modpacket också. Ja, det finns en som heter Carpenters. Ja. Jag kan ändra färg på lakan, eller ja, täcket på. Ja, jag får hur man craftar dem, men jag förstod inte riktigt. Mm. Ja, det kommer väl ta tid att lära sig. Hur mycket har ni spelat det här modpacket? Inte jättemycket. Lite grann, kanske. Ja. Är det stor skillnad på olika modpacks, eller är de ofta rätt lika varandra? En del är lika och några är stor skillnad på. Men det beror ju på vilka modpacks som finns. Det här är ett av de största modpacksen som finns. Så. Vad jag läst mig till. Oj, nu hittade jag något. Jag hittade tin. Det tror jag, det kan ha till kablar. Vad är det? Jag försöker tin. Är det tenn? Det borde det vara. Require. Det står ju så här, harvest level. Är det det som krävs för att man ska få något av det? Det kanske det är, ja. Jag provar. Nej, det var det inte. Här, vad har vi här? Här har vi appetite. Det är det att det finns så himla många ores. Så klart man pratar lite så här, eller gör det att det finns att man skulle vilja ha lite fler ores i vanliga Minecraft. Men nu, i de här så är det så himla många nya ores. Ja. Det är liksom att det tar ju bara... Ja, jag har lärt mig att allt ska du hugga. Ja. Allt är bra sen. Vilket är det jag tycker man får så himla mycket olika varianter och år. Så det är särskilt att jag förstår liksom inte riktigt vad du kan använda allt till. Ja. Det är liksom inte i ordinarie Minecraft där redstone har liksom en funktion och redstone kan användas till alla typer av kopplingar. Mm. Så. Ska vi se här. Så. Lite koppar, massa sallad. Så. Kan man se på något sätt vad de används till? Om du har ett item, kan du klicka på det på något sätt för att ta reda på vad det kan användas till? Jag tror du kan söka på det och sen klicka den fram via sökningen. Ska vi se, appetite. Vad är det? Appetite shard, appetite. Kan man göra block? Eller kanske inte. Or. Okej. Okay. Vad använder man den? Okej. Okay. Okej, okay, vänta nu. För det var för jag tittade på en sak som jag hade fått här och det var liksom bara hur du får liksom ut malmen till själva från malm till det riktiga itemet, men du inte vad du kunde använda själva itemet till. Nej. Och det känns som att det måste vara rätt mycket att sätta sig in i. Ja, det är rätt mycket. Det är liksom... Ska vi se här. Där har jag just det, de här sockerrören kan jag ju sätta ut. Ding, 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 ding. Så. Oj. Vad är det för maskiner ni har byggt hittills? Ja, vi har byggt maskiner så vi kan bygga en ström, eller batteri. Och vad är det du kan använda? Vad är det du har för nytta av det? Batteri kan du lagra ström i. Mm. Solceller funkar ju bara på dagen. Och om du vill ha ström på natten så måste du ha batteri. Mm. Och är det de här är till för? Ja, de kan skapa grejer som du sen skapar batteri av. Jaha. Det är så illa. Det är så himla mycket så liksom den gör, saken som gör det som gör att du kan använda det som kan göra. Ja.
vi se här. De här mobsen man ser på kartan, är det bara sådana som är ovanför jord? De kan vara under också, tror jag. Ja, eller så kanske squids borde ju, eller det är alltid svårt att räkna, vad räknas de som? Under vatten, det är ju, oj, där är det mer koppar också. Så, koppar. Vad har ni för mål just nu? Eller har ni tänkt någonting med att det är någon typ av maskin ni ska bygga nu eller något? Ja, först vill vi få igång strömmen. Okej, och hur gör man, vad behövs för att göra det? Först behöver du något som heter MFE. Det är batteriet. Och sen behöver du en solpanel. Vad sa du att den hette? Den hette... Jag skriver chatten. Gör det. Så. MFE. Ska vi se. Ska se. MFE. Är det den som heter, vilken är det? Charge per, eller är det den som bara heter MFE? Vi kan kolla. Den första som kommer upp där. Ja. Ah, du måste hitta Nether Diamond Ore, okej. Okay. Mm. Vad är det ni har? Har ni hittat, ni har hittat lite grann diamanter och sånt, men... Ja, inte så mycket. Vad sa du? Inte så mycket än. Nej, den där gick inte. Aha, harvest level. Ah, harvest level är det som krävs för att hugga sönder det block eller den pick som krävs för i normala Minecraft, okej. Okay. Så att när det står harvest level iron, då innebär det att du måste ha ett verktyg som kan hugga sönder järnmalm till exempel. Jaha, mm. Det var det, det var en som det stod redstone på, den fick jag inte med sten. Och då är det för att du måste ha järn som kan hugga redstone. Ja. Komplicerat system där. Vad var det mer den här? MFE. Vad var det mer? Ni behövde basic machine casing. Det var iron plates. Och det var... Vad heter det? Iron engineer's hammer. Stick. Ja, det är vanliga stick, okej. Okay. Mm. Hur långt har ni kommit på MFE:n? Har ni de här insulated gold cable? Eller vad är det? Ja, ja, det har vi. Det är bara, vad heter det, de här energy crystals ni behöver? Ja. Okay. Så frågan, ska vi gå och leta efter lite sånt eller är det inte värt det? Ja, vi har inte kommit på något sätt. För de maskinerna som du skapar dem av, de måste också ha ström. Ja. Och för att göra en solpanel måste du ha maskiner som kräver ström. Så att det är liksom ett sånt här moment som gör att det finns ingenting du kan göra. Det är helt, du är körd. Eller? Ja, typ. Så här, ja, grattis, vi har gjort ett modpack som inte funkar, eller? Ja. Oj, vad är det här? Infused stone. Fy, vad läskigt det här var. Så där... Animerade blocks på ett sätt tycker jag lite. Limestone, vad är det? Ännu mer tenn. Jag gissar att det är tenn till. Det gäller att kunna sitt periodiska system. Mm. Så. Nej, typiskt, just det var den där som inte gick. Jaja. Vi gör så. Men vad är det annars ni gör just nu för något då, som ni gör om ni inte kan få den här strömmen? Ja, jag tänkte bygga klart mitt hus. Mm. Förresten, jag sa att du hade några konstiga snea block eller lutande block. Ja, det är Carpenters block. Ja. Hur craftar man dem till skillnad från, vad heter det, STs vanliga trappor? Så är det. Hur det är skillnad i, vad heter det, craftingen jämfört med vanliga trappor? Hur är skillnaden? Ja, först måste du ha carpenters block och sen lägger du dem på något speciellt sätt och pinnar. Ja. Ah. Du kan söka på dem. Ja, ah, jag ser. Ja, ah, och det är bara en det är bara en planka runt massa pinnar, okej. Okay. Ja. Du tar den här då. Den här. Ta den. Okej. Okay. Och sen tar du en carpenterstone i den. Tryck på den, högerklick. Vilken? Den här kisel? Ja. Okej. Okay. Sen lägger du in en carpenterstone där.
Okej. Okay. Då kommer det upp massa olika grejer du kan göra med den. Oj. Ja. Ja. Det är sånt vi använder. Ja, det är då du får de här olika varianterna av träblocken. Ja. Och så vidare. Mm. Jaha, det är så du får de här färgade stenarna också. Jag tänkte att det var att man använde... vad heter den då? Vad heter det? Det heter så mycket som... die, men det var det inte. Nej. Den heter bara Scheisel. Jaha, det var ju bra. Mm. Det finns så himla många saker som heter Scheisel. Ja. Där är den. Vad är det så kul? Ah, det är en iron och en stick, okej. Okay. Ska vi sova? Ja, kan vi då. Du behöver inte logga ut. Aha, för okay. Nej, för nu har vi skaffat fler sängar, så... Mm. Du behöver inte logga ut. Så. Ska vi kolla här, vad har vi mer? Jo. Vad har vi? Där har vi bröd. Ja, hur säger du nu? Det här är ju 1.7, den här modpacket är. Ja. Föredrar du... Ah, fy, vilken ful hatt. Ja. Det var en jättemärklig hatt. Jo, men det här nu är det här gamla stridssystemet jämfört med 1.9. Ja, det är det. Är det. Hur känns det, enligt er? Ja, är det jag bra? Tycker det är bra. Ja. I alla fall, jo, men jag såg en ett skelett som hade en hatt som såg ut som någon sån här hand, skumgummihand som man har på fotbollsmatcher och sånt där. Ja. Fast istället för att det skulle stå nummer 1 så var det en smiley på det och det var det som det var. Det finns, man vet väl inte riktigt vad som finns i den här matpacken. Nej. Aj. Nu ska vi se. Jag ska bygga ett hus. Jag tänkte bygga ett hus av... blått trä, jag tyckte det var så himla kul. Mm. Ett blågult hus, jag kan göra det. Blått hus med gult tak. Mm. Se hur det ser ut, det kommer... Det är... Så, vad har vi? Den. Nej, det gick inte. Hur... Får man, vad heter det då? Planks. Hur får man dem där då? Ja, de, aha, de var det istället. Trä, en dye och en paintbrush. Och den gjorde man av en string. Okej. Ah, så jag måste hitta lapis för att kunna bygga det, okej. Okay. Du kan få det av mig om du vill. Ja, gärna. Har du lite lapis? Ja, jag tror det. Ja, det hade jag. Det brukar man ha rätt mycket av bara man hittar det. Hur mycket behöver du? Jag vet inte. Hur mycket? Kan jag få en 20 stycken eller något om du har? Ja. För 20 stycken, då kan man ju räkna 20 gånger 8, det är... vad är det? Det är 160. Eller? Ja, det är det. Ja. Så ska vi tänka så här. Så får vi se. Så jag får väl bygga ett lite mindre hus. Jag ska väl inte göra någon jättestor, liksom. Jag ska inte göra ett sånt hus som jag har på Velotime i original Minecraft. Så det skulle ta så himla mycket tid. Ja. Men jag vet inte hur länge jag har hållit på med det huset. Ja, det var ett tag, kommer ihåg. Men det var väl för att samtidigt, för jag är också så, jag tycker att det är nog ett av det, kunde vara ett av de tråkigaste saker att göra i Minecraft. Ja. Så, paintbrush, och sådär. Ah, man behöver bara en paintbrush för varje, eller bara, nej fel. Aha, då gjorde jag liksom tre stycken penslar, fast jag inte behövde det. Så där, vad ska vi ha mer? Den och den. Pang. Okej, nu ska jag börja bygga ett litet hus här. Pascal, vad gör du då? Jag har gjort en garageport. Garageport? Ja. Vad har du för vadå? Har du ett garage? Nej, jag tyckte det bara var coolt. Du har ingen garage, jag vill bara ha en port. Det är liksom... Den där kan jag plocka. Nej, den där är nästan klar, okej. Okay. Nu ska jag prova. Jag provar ett hallon. Vad får jag det? Och ett björnbär. Alltså grej, man får så himla mycket bär och de ger ingenting.
Seriöst, all mat ger liksom ett halvt hjärta. Det är liksom du blir halvt hungrig. Liksom, de tar ju bara plats i inventariet. De har ju ingen nytta av dem. Den där, där. Vad har jag för mat? Där hade jag lite bakad potatis. Ska vi se här. Jo, vi hade det här. Jag ska kolla, vad var det? Log. Nej, då var det wood. Finns det, vad finns det för färger på trä man kan ha? Finns det gula trä? Logs. Nej. Oh shit. Oj, det var du som stod. Nej, det verkar inte finnas. Det finns bara gula på insidan, men inte gula på utsidan. Okej. Okay. Vad tar man då? Redwood. Det är väl bara redwood man måste hitta då. Nej, alltså nog vanlig, vad heter det? Ek. Hur ser, eller jag ska kolla hur det ser ut. Nej, det ser väl hyfsat ut. Så. Ska vi se, vi flyttar huset lite. Vad har vi? Min yxa, den är trasig. Eller den är sönder. Så. Då behöver jag den. Sådär. Så. Man hör, vems tangentbord är det man hör? Det är nog mitt. Så man hör liksom bara klick, klick, klick. Så här, om du skulle köra och hålla, om du skulle hålla på att spela PvP-match, det är liksom. Ja. Framförallt enligt det gamla, liksom där gamla låter så mycket. Det skulle bara klick, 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 klick. Ja. Det skulle inte. Man skulle nästan inte kunna bara prata, utan man skulle bara kunna lyssna på när du klickar med musen. Så. Okej, ja. Så. Den där måste jag ta bort. Pang. Nu fyller jag hela inventariet. Så. Men alltså, det finns inget sätt eller att fixa det här batteriet. Inte vad jag kommer på. Alltså, är det ett nytt modpack det här, eller? Det har funnits ett tag, tror jag. Jag tänker, det borde ju ha märkt i så fall, om det är liksom för att. Ja. Hela huvudgrejen i hela modpacket borde ju vara nästan att du kan liksom göra de här grejerna. Ja. Och när det inte funkar så det känns. Vad var det jag ska göra? Jo, just det, skulle ha plankor. Och shit, router finns. Router, så här. Sitta och spela med Feedybeast i Feedybeast. Vi kan göra YouTube-videos i Minecraft. Ja. Vi kan göra så här vi kan göra såna här videor, vad är det sånt här liksom, man bara tittar in i varandra så jag liksom, jag gör en YouTube video där jag spelar Minecraft i eller Feed the Beast, som där i spelet gör en YouTube video. Ja. Sen i spelet gör en YouTube video, så gör en YouTube video så här. Det ska det vara liksom. Den ska jag ha mer så. Där tar vi bort. Här ska vi ha blått. Så himla snyggt. Så det är liksom. Så. Hur mycket ska. Alltså de här kistorna måste ju flytta också. Så. Just. Man ser inte det här längre. Det var på den tiden. Kista. Kista. Så. Nu ska vi tänka efter. Vad ska vi ha? Ding, ding, ding. Där är den, ja. Då måste jag ha piston. Så. Så, nej. Tre höjd ska det vara, jo. Så. Var är mitt iron? Sådär. Block, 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 block.
också. Där. Så. Ja, där tog allt trä slut. Han inte bygga. Så. Vi gör så där bara. 11 såna paintbrush och all färg. Oj, har du vänt här? Vad ska? Ja. Vänt här på ditt golv. Ja, jag tog bort den sista. Jaha. Lägg upp saker här. Så. Okej. Nu ska vi tänka här då. Ah, här låg det massa koppar. Som jag inte riktigt har någon aning om vad jag kan använda till. tänk, här skulle jag vilja ha en liten dörr. En dörr. Ska vi se. Så sätter de så. Två dörrar så. Och två dörrar så. Vi gör så. Och så. Nej. Kan sätta tre där. Okej. Ska vi... Så det sen så att man har fått några böcker som man fick när man spånade. Det brukar man få i Hillibist. Ja, vad har de för funktion egentligen? Är det bara någon guide av något slag? Ja, jag tror det bara är guide. Men till något man skulle egentligen behöva sitta och läsa, men man har inte gjort det. Ja, ska vi gå och lägga oss? Mm. Jag sover. Sådär. Okej. Nu jag tänker lite vad jag ska ha för golv. Vad finns det för snygga block? Jag har väl... Ja, jag har glas måste jag. Där. Jag vill ha nether brick. Skulle man kunna ha det? Har ni hittat ett nether fortress förresten? Nej, inte jag i alla fall. Nej, inte jag heller. Nej. Har ni varit mycket i nether eller? Nej. Nej. Det är ganska svårt där. För det är nya mobs och sånt. Ja. Ah. The start of something big. Det är också det här att det är så himla mycket achievements som finns. Nu så att jag har liksom ingen aning om vad heter det? Vad man kan göra med alla grejer. Men nu tror jag har allt för att kunna frakta saker kanske. För öva då sa du? Frakta saker. Ja. Ah. Och det är inte minecart chest du pratar om? Nej, innan. Det är rör och grejer. Ja. Sätter den så kanske. Sen tar vi den och gör den. Men vi får faktiskt ta och säga att premiäravsnittet på Firebeast Infinity Evolved, om matpacket heter så. För det gör det väl? Ja, det gör det. Ja. Vi får börja faktiskt lida sig mot sitt slut. Och jag får säga tack för att ni har tittat. Och ja, ni får ju jättegärna trycka på tummen upp, lämna en kommentar och prenumerera. Och så får ni kika in 01s kanal också. Den finns i beskrivningen. Ja, och jag kan också säga att din kanal finns i min beskrivning. Ja, oj. För då syns vi. Och så får vi synas i nästa avsnitt. Och vad det blir, det får vi se då. Ja, och för mig. Har ni några sista ord? Ja, det var vad du sa. Vi får säga det. Det är tack. Hej.